Hej och välkomna till min nasslag av Pokémon Omega, nej, Alpha Sapphire, inte Omega Ruby, även om det är typ samma skit. Och här, kolla på den här fina, det här fina introt. Det är ju fantastiskt att de har tagit tillbaka det här gamla från de originalspelen. Wow, it's awesome. Ja, jag vet inte vad jag ska säga, jag är mållös, kolla. Det är så häftigt att det här äntligen har släppts. Det var ju ett tag sedan nu det släpptes över en vecka sedan. Men jag har inte haft tid att spela in. Ja, jag har spelat in. Jag spelade in två avsnitt tidigare. Men kvaliteten på dem blev jättedålig för att det blev något sämst. Men nu är den bättre, som ni förhoppningsvis ser. Om jag inte gör något fel igen nu. Men det ska vara bra. Kolla en Taylor. Wow, you're so pretty. Det är dags för oss att bli Pokémon-mästare igen. Och den här gången nu spelar det sig i Hoenn. Och jag är inte en pojke den här gången. Grutler. Vad hände med Grutler? Han blev gammal. Han fick till slut en dotter som heter... Ja... Ni ser ju själva. Hon heter Grutlana. Nej, inte Grutlans. Grutlana. Välkommen till Grutlana. Grutlers dotter. Grutler dog tyvärr. Så nu för tiden har Grutlana en styvfar. Och den här styvfaren styvfarsan jobbar i på ett gym här i Hoenn. Wow. How convenient. Styvfarsan, ja, han är säkert snäll, men Grutler, det går ju inte att liksom, Grutler är ju the master of everything, så det är klart att Grutlana saknar sin riktiga pappa, men vad ska man göra? Han dog. That's the story. Jag har ännu inte sett någon svensk Alpha Sapphire eller Omega Ruby serie på YouTube. Eller på internet överhuvudtaget. Så jag antar att jag är först. Och det är ju kul. I'm so hipster. Kolla, det är ett flygplan. Jaha, varför la ni in ett flygplan där? Vad ska vi med den informationen till? Åh, det är ett flygplan, nice. Ja, vi kanske kan dra härifrån någon dag. Vem vet. Här är morsan i alla fall. Grutlana, you're here at last. Jag vet inte varför hon pratar typ rysk brytning, men was it tough riding in the back of the bumpy moving truck all the way? Well, this is Little Town. What do you think? This is going to be our new home. It has a quaint feel, but it looks like it should be a nice place to live, don't you think? And you get your own room this time, Grutlana. Come on, you have to see the inside. Ja, vi får väl helt enkelt gå hem, eller till vårt nya hem, och kolla runt lite här. Kolla. Åh, starkisar. Wow. See, Grutlana? Isn't it nice here too? Yeah, it's pretty nice. The moving company's Pokemon even helped with the unpacking and cleanup. They really make moving a cinch. Cinch. Fan, vet jag vad det är för. Jag menar. Oh, Machoke. Nej, vad heter den? Är det? Jo, det är en Machoke, va?
Grow, grow, grow. Huh? Thanks for all the hard work. We really appreciate it. Gua, gua, gua. Ja, så pratar han. Eller hon, man vet ju inte om det är en hon i och för sig. Grow, grow, grow. Undra hur Matchokes och Matchamps och vad heter den minsta? Matchup. Undra hur de breedar egentligen. Alla har ju liksom manliga former om man säger så. I för sig så kan vi inte se våra eller deras könsorgan, så ja, man ska inte dra förhastade slutsatser. Hur som helst, här är en fin Lapras. En It's a Lapras doll. Wow, cool. Oh, ett Wii U. Jag vill spela, får jag spela Super Mario? Ah, okej, jag får väl sätta klockan då, helt enkelt. The clock, you got to set the time, yes? I will. Let's set it. Yeah, duktig. Mm, bra. The hour hand was set to 17 and the minute hand set to 32. Det är precis den tiden det är just nu i verkliga livet. How do you like your new room, Grutlana? Good. Everything's put away neatly. They finished moving everything in downstairs too. It really is so nice having Pokemon around us to help. But you should make sure that everything's all there on your desk. Okej, okay, jag ska kolla. Ja, här ser skolböckerna, porttidningarna, everything is in place. Bra, då drar vi. Ska vi se här. Jag vill nej, mamma, jag vill inte komma hit. Okej då. It's the Petalburg gym. Maybe dad will be on TV. Well, I doubt it. We brought to... Det är faktiskt inte min pappa, det är min styvfar. Grutler är min riktiga far. Looks like your dad was on TV. Well, you must have, what a shame. But that reminds me. One of dad's friends lives in this town. Professor Birch is his name. He lives right next door. So you're gonna go introduce yourself? Well, more like Professor Birch. More like Professor Bitch. You know what I'm saying? Oh, sorry mom. Bye. I'm gonna go now. Så ska vi hälsa på i Professor Birch's hus? Eller ska vi dra till... vi hälsar på här helt enkelt. Ska vi se om någon är hemma? Hej! Oh, hello, and you are? You're Grutlana, our new next door neighbor. Welcome. We have a son who is just... Oh, can I fuck him? I'm sorry, jag menar inte. He has been so excited about making a new friend. He should be in his room upstairs. I hope you'll go introduce yourself. Well, I'm gonna do it. Thanks so much. I don't know what I did there, but you know, everything happens for a reason. Oj, oh, han är så snygg. Hej mannen. Jag vet inte varför jag pratar så konstigt, men Pokemon fully restored, items all packed, and you, who are you? Oh, you look nice. You look sexy. Oh, Grutlana. Oh, you're the new kid. You just... Jag undrar varför han blundade och bara, Han är säkert såhär psychic. Han bara, ditt namn är Grutlana, right? Oh, you're the new kid. You just moved in next door. Well, han listar ut allting innan man behöver säga det. Huh, I didn't know that you'd be a girl. Dad, I mean, Professor Bitch, told me you were the kid of a gym leader. And I sort of hoped you'd be a guy. My name is Brandon. Well, I guess we are still neighbors, so... Nice to meet you. Let's be friends, okay? Huh. Hey, Grutlana, you have any Pokemon? If you want, I can go catch you one. Well, you motherfucking bitch. Jag kan göra det själv. Alltså, jag behöver ingen jävla snubbe som går och räddar mig varje dag. Fan. Ja, dra då. Dra din väg. Nu får jag stanna här i ditt rum. Ska vi se. Oj! Jag måste fan... Fan, lådorna är låsta. Vad ska jag göra då? Vänta, den här var öppen. Oj. Det var massa porrtidningar där. Och det där såg nice ut. Jag tar den till mig själv. Jag lägger den nog i min samling. Ska vi se. The trash can is empty. Nej, det låg massa äckel där. Han har också ett Wii U. Vi kan ju bli kompisar på Nintendo Network. Shit. Nej, Miiverse kanske heter. Jag vet inte. Vi kan bli kompisar där i alla fall. Hur som helst. Dags för vårt äventyr att dra igång. Vi drar. Wow! I think I hear some screaming up ahead. What should I do? What should we do? Somebody has to go help. Well, that somebody is me. Help me! Oh. Is that Professor Bitch? Yes, it is. Hello.
You over there, please help me out. Han låter lite som Snape. In my bag, there are some Pokemons. Okej, jag är jättedålig på att göra sådär. Okej, så nu får vi välja våra special Pokemon. Jag ska blunda nu och välja någon av de här. Och så bara, jag trycker bara lite på knapparna här så ska vi se vilken det blir. Nu ska vi se. Det blir nog, jag blundar fortfarande. Ska vi se, nu tryckte jag på någon. I don't know who it is. Nu öppnar jag ögonen. Okej. Ni vet ju redan vem det blev. Men jag får veta det nu. Mudkip! Okej. Well, that's a good choice, I guess. Jag köpte ju både Alpha Sapphire och Omega Ruby. Omega Ruby spelar jag ju privat. För att det som jag tycker är mest jobbigt med att spela in spelvideor och sånt skit är att när jag spelar in så här som jag gör nu, då tycker jag inte riktigt att jag kan slappna av och njuta av det, utan jag måste snacka hela tiden och det är lite jobbigt för rösten. Och mitt liv är så hårt. Så jag tänkte att Pokémon är ändå ett spel som jag verkligen vill njuta av, så jag köpte fan båda. Vad fan, kom igen. I've got YouTube money. It's enough, you know. Skoja, jag är helt punk nu. Så jag spelar Omega Ruby privat. Jag har inte kommit jättelångt på det än, för att jag har fan inte haft så mycket tid att spela det. För jag har haft en massa plugg och sånt. Och det är också anledningen till att det inte har kommit upp videor på den här kanalen på ett litet tag. Eller det har kommit upp ett par videor. Men inte så många som jag har velat att det ska komma upp. För att jag... det har varit massa problem. Alltså gud vad mycket problem det har varit här hemma för mig. Först! Oj, nu måste vi döpa Mudkip. Vad ska vi döpa dig till då? Jag döper dig efter Grutlanas far, Grutler. Vänta, nej! Det var ju en tjej. Ja, skitsamma. Det får vara en tjej som heter Grutler. Spelar roll, vad fan. Den kanske känner sig som en kille. Vad fan, vem är jag att döma? Som sagt, det har varit massa problem här. Vad ska jag svara på? Ja på nu. What do you think? Ja, jag kör. Okej. Det har varit massa problem. Först så slutade internet fungera. Så vi hade inte internet i typ 3 veckor. Så jag hade svårt med att ladda upp stuff. Jag har ju 3G på min mobil, så jag körde på det. Men alltså, det var väldigt svårt. Så det kom inte upp så många videor där. Det var ett problem. Sen kom det ännu mer problem. Min dator, när internet blev okej igen, då började min dator få massa blue screens så fort man överarbetade den lite. Eller alltså, så fort jag arbetade med någonting alls så fick den blue screen. Och det får den fortfarande. Jag antar att det är massa virus på den. Det fick jag förklarat för mig att, fan Filip, och laddade ner för mycket skit eller så det var för mycket virus. Så alla, ja, de bara mördar din dator. Ja, så jag får väl blåsa den eller någonting. Just nu spelar jag in det här på min brors dator faktiskt. Och det går så jävla bra, han har så jävla bra dator. Jag är så jävla avundsjuk på honom. Han köpte den för massa pengar. Och jag har inte de pengarna tyvärr. Men jag kommer att köpa dem. Eller köpa en sån här dator någon gång. Jag köpte precis också ett igår, alltså för mig nu, så köpte jag faktiskt också ett nytt inspelningsprogram till PC då, som heter Action. Och det är skitbra. 250 spänn fick jag en licens för. Alltså, fan vad jag är nöjd. Det spelar in så jävla bra. Och filerna blir inte så jävla stora heller. Som till exempel med Fraps. Där blir filerna otroligt jävla skitstora. Man kan inte spela in med Fraps. Det går inte. Även om det blir skitbra kvalitet med Fraps. Så det funkar inte liksom bara så. Och sen idag, när jag tänkte, eller ja, sen spelade jag in den här serien 2 avsnitt, så blev det fett dåligt för att jag spelade in den på en av mina datorer. Och jag kommer inte kunna spela in den här serien på en av mina datorer. Jag måste fan låna min brorsas dator för det här. Men det ska väl funka, antar jag. Och sen idag, nu när jag tänkte spela in det här, ja, gissa vad som händer. Det blir strömavbrott och man kan inte sätta på elen igen. Så vi har fått ringa hit folk för att fixa det.
Men nu verkar det funka igen. Så ja, vi får helt enkelt hålla tummarna. Nu möter jag den här snubben. Oj, just det, jag måste ju förklara att det här är ju fan en Nuzlocke. Jag sa ju bara att det var en Nuzlocke i början. Det här är min Nuzlocke av Alpha Sapphire. Ja, men vad fan är en Nuzlocke då? Det får jag förklara också. Det kommer förmodligen stå här nere i beskrivningen i varje episod också, om ni glömmer och vill se lite så. Men nu ska vi komma på, jag måste ta min fusklapp här för att jag måste säga vilka regler. Nej, okej, telefonen har dött. Så jag får väl helt enkelt försöka komma ihåg. Men allt kommer stå i beskrivningen. Så en Nuzlocke är den viktigaste regeln i en Nuzlocke genomgång av ett Pokémon-spel är att dör en Pokémon så får man aldrig använda den igen. Så det är ju hårt. Sen så är nästan ett måste att man måste döpa alla sina Pokémon för att få mer känslomässiga band till sina Pokémon. Så om de dör bara, åh nej, lilla Lisa dog, liksom sådär. Och om man får en blackout, alltså när alla ens Pokémon har dött, då har man förlorat Nuzlocken. Och om det händer mig så kommer jag helt enkelt att göra den här serien till en vanlig serie då. Så det är det. Sen en annan viktig regel är att varje område jag går in i, jag får bara fånga den allra första Pokémonen som jag möter. Ja, går jag till exempel det här området, går jag in i gräset nu, så fort jag har fått pokébollar, för nu om jag möter någonting då räknar jag inte det eftersom att jag inte ens har pokébollar än. Eller fick jag det nu? Nej, jag får det nog sen när jag går ner dit till labbet igen. Så den första pokébollen jag möter i varje område måste jag fånga. Fångar jag den inte så får jag inte fånga någon annan i det området. Så jag måste, det är bara den första som jag kan fånga helt enkelt. Så på det sättet blir det också intressant. Och jag tänkte först köra med att om jag möter en Pokémon, alltså om den första Pokémonen jag möter är en likadan Pokémon som jag redan har fångat förut, så får jag springa runt i gräset igen och leta efter en annan att fånga. Så att jag liksom inte får, alltså att jag får en andra chans liksom. Om jag har den där Zigzagoon, fan, den är redan fångat, men det är fortfarande den första jag möter. Så får jag möta en till sådär. Det kommer jag inte köra med. Jag vet inte ens om ni fattade mitt jävla svammel här nu, men jag kommer inte köra med det i alla fall. Den första Pokémonen jag möter är den som gäller. Fångar jag inte den, ja, tough luck liksom. Så ja, det är väl reglerna, I guess. Om jag har glömt något så står det i beskrivningen, men det ska vara det. Och just det. Och nu fick jag Pokéballs också. Men den här, antar att, ja, nu är den här videon uppe. Det ser ni ju. Det är måndag idag när den här videon kommer upp. Om exakt en vecka så kommer min roll call på Splay Gaming. Jag har ju för sig varit med i Splay Gaming en stund redan nu. Ja, ett par månader minst. Sen september tror jag. Jag skulle varit med typ från början om jag inte hade varit fast i ett annat nätverk. I ett kontrakt som sträckte sig över 2 år. Men det gick ut i september, så då hoppade jag, samma dag som det gick ut hoppade jag till Splay Gaming igen. Eller igen, ja, jag gick över till Splay Gaming då i alla fall. Och nu kommer äntligen, jag har tagit lång tid på mig att göra min roll call, det har jag. Men det har också varit lång kö på allas roll call. Så när jag väl gjorde klart min roll call så fick jag vänta en månad innan den kommer upp. Men nu är det äntligen en vecka kvar tills den kommer upp. Alltså 15 december, om jag inte misstar mig, så ska den vara uppe på Splay Gaming helt enkelt. Så det är ju kul. Det är spännande. Så då kanske folk kommer därifrån och bara kollar på den här videon och bara wow, he's playing Pokémon. Jag antar att jag inte kommer få några pengar för det, för att Nintendo kommer förmodligen claima den här videon. Men skitsamma. Okej, den första Pokémonen jag möter. Bra, bra att han märkte mig. Jag ville inte möta en Pokémon här. Jag ville fånga den där som puttar upp röven där. För den ska ha en speciell attack som den normalt inte har. Har jag för mig.
Ja, han sa ju till och med det. Den har ett rare move. Så jag är glad över att jag får den här som den första i alla fall. Så det är skönt. Så får vi smyga sen. Slowly, slowly, remember you press lightly on the circle pad to sneak. Yes, jag kommer sneaka här. Åh, kom igen. Ja då, det händer. Det blev den. Bra, vad skönt. Då fick vi den i alla fall. Ja, jag har ju inte fångat den än. Men Poochyena, nu är det dags för dig att bli fångad. Oj, den är level 5 också, det är ju skönt. Watergun får väl bli bra, I guess. Hoppas den inte dör. Nej, den dör inte. Undrar om den har typ Ice Fang eller om den har Fire Fang. I Omega Ruby är det i alla fall Fire Fang. Och jag tyckte förut när jag testade Alpha Sapphire att den hade Ice Fang. Men vi får se. Jag vet inte om det ändras från spel till spel eller från varje omgång. Så. Men vi får se. Jag kastar en Pokéball nu. Så får vi fånga den helt enkelt. Pokéball, kör! Håll tummarna allihopa. Det blir vår första Pokémon vi fångar. Wow, cool. Cool stuff. Välkommen Poochyena. Nu ska vi se vad vi ska döpa den till helt enkelt. Det blir spännande. Level 7, wow. Gruttler, du är så söt. Du skulle inte ha hetat Gruttler egentligen. Skitsamma. Noj, gräv inte ner i det nu. Gräv inte ner i ett dumt namnval. Den ska bara vara med i hela serien. Oh, okej, okay. Vi får ge ett bättre namn till den här då helt enkelt. Vad ska vi döpa dig till? Du är en tjej i alla fall. Vargberit, välkommen till teamet. Jag är så glad över att ha dig här. Det får vara allt som hände i den här episoden. Nu ska jag pussa Brandon. Så ses vi här i nästa episod, helt enkelt. Puss och kram, skum banana.